Att eh, Wordpress är ett sätt att hantera content på har vi ju kommit fram till. Content är ju alltid någon form av information så jag tänkte att eh, varför inte prata om just informationsbehandling och hur vi hanterar informationen som finns lagrad i Wordpress? Okej, taggbaserad design. Eh, Nästan alltid när man gör en sajt i Wordpress så vill du bygga den här sajten runt till exempel olika sidor och olika kategorier. Om vi tittar på till exempel en en sajt så vill jag kunna se en kategori av prylar, säg skor eller kategorin skjortor eller något liknande. Så nästan alltid så är det just kategorier och sidor som, som jag vill använda mig av. Jag kan också vilja basera min sajt på att olika saker är upptaggade och kanske olika poster. Så den naturliga skillnaden eller den naturliga frågan man kan ställa sig är ju vad är skillnaden mellan de här grejerna? Tänkte vi kan ta reda ut det där lite grann. Vi börjar med en av de mer grundläggande koncepten i Wordpress. Speciellt om vi pratar om bloggrötterna som Wordpress kommer ifrån. Det jag tänker på är post. Post är det som är ett inlägg i bloggen eller vad vi vill kalla det. Det som utmärker en post är att den är skapad vid ett visst tillfälle. Vi kan definiera hur en post ser ut och vad som kommer att hända i loopen naturligtvis. Men om vi i dashboarden klickar på post så får vi upp alla poster som finns. Posten är en informationsklump skapad vid ett visst tillfälle. Okej, nu kommer vi ihåg det. bort mitt nylle där också. Page Vad är då en page. En page är en statisk sida. Man gör en page på samma sätt som man gör en pose på, men eh, vi tänker oss i alla fall att en page är någonting som upptar hela webbsidan. Eh, man kan specialisera utseendet av pages i en fil som heter page.php. Du kan skapa filen page.php och definiera precis hur en page ska se ut. Så en post var en informationsklump medan en page mer är en hel sida av någonting. Okej, okay? så det var en page. Men vi har även nämnt orden kategorier och taggar. Vi kan väl titta lite grann på det där också. Vad är då en kategori? Ja, en kategori är en samling av poster helt enkelt. Om vi exempelvis som i bilden här har en kategori som heter Family Photos eller Family Post så kan vi helt enkelt samla alla bilder eller vad det nu kan vara för någonting som har med viss familjen att göra. Så med kategorier så kan du då samla poster och använda dig av ett så kallat ja, paraply helt enkelt som är det här som finns under kategorin. Om vi tar en sajt som är en klädfirma till exempel så kanske vi har en kategori kjolar och då lägger vi alla kjolar som, som butiken har under paraplyt just kjolar. Det finns en fil man kan skapa som heter category.pop där du, där du skriver eventuellt speciellt utseende som du vill ha på just kategorier. Du kan kanske skapa flera kategorier och då kan du ha olika category.pop filer för att definiera upp just den där kategorins filer. Hoppa vidare till den sista grejen, taggar. En tagg är en eh, någonting. Det kan vara en sida. Det kan vara en post eh, i Wordpress som du har tilldelat ett visst antal taggar. Du har satt små postitlappar. flera stycken på en viss post eller page. Man kan säga att eh, du kan definiera upp lite finare vad den här posten handlar om. Låt oss säga att du har eh, kjolar för att ta exemplet igen. Låt oss säga att du har. Eh, en kjol som du har i, i form av en post information om en kjol. Eh, den kan då finnas under kategorin släta kjolar som är en tagg eh, blåa kjolar som också är en tagg och på det sättet så kan du definiera upp flera stycken taggar och placera de här taggarna på en viss post. Skulle du vilja ändra någonting som har med taggar att göra så kan du alltid skapa filen tagg.php och visa upp hur hur olika taggar ska se ut. Här till exempel har vi ett sån här tagg cloud framför oss. Så okej, okay. om vi spolar tillbaka bandet lite grann. Vi har pratat om post och vi har pratat om pages. Vad är då skillnaden mellan post och page? En page ska folk kunna läsa helt enkelt. Det är det innehåller någonting. En post är snarare någonting som är ett aktuellt inlägg om någonting. Man skulle kunna säga att Huvudpoängen med en post är den tidpunkt när den har skrivits. En page å andra sidan är frikopplad från när den skrevs. En page kan till exempel innehålla information om kolvar i syndappar. När den skrevs spelar absolut ingen roll. En post å andra sidan skulle kanske kunna vara någonting som en bloggare skriver om vad bloggaren har gjort idag exempelvis och då vill man ju oftast läsa vad har den här bloggaren gjort idag och då sorteras det normalt på tid och den senaste landar längst upp. Så en post är en, vad ska man säga, tiden är av avgörande betydelse för vad som är en post. En page kan mer ses som en informationsklump helt enkelt som inte direkt är beroende av tid. Kommer vi till nästa grej. Taggar och kategorier har vi pratat om också. Vad är skillnaden mellan taggar och kategorier? Vi kan säga som så att en kategori är som en större eh, saker som man kan grovsortera poster in till. En sajt brukar man säga ska inte innehålla mer än 10-15 stycken sådana här kategorier. Men en kategori skulle exempelvis kunna vara lövblåsare och så samlar vi alla lövblåsare under paraplyt lövblåsare och då har vi då en kategori skapad innehållande alla lövblåsare som vi säljer. Den här lövblåsen kan ju vara dyr, den kan vara billig, det kan vara tillverkad av det företaget eller det eller det eller det företaget. Vi kan då tilldela en post en eller två stycken olika kategorier. Så en lövblås skulle exempelvis kunna finnas under kategorin lövblåsar. Den skulle också kunna finnas under kategorin urusla eh, cykelpumpar till exempel. Okej, okay, dåligt exempel. Taggar då. En tagg, det är en lite mer precis beskrivning av en post. Man brukar säga att en post kan innehålla några enstaka taggar någonstans mellan två, tre, fyra stycken olika taggar brukar man sätta på en post. Jag hoppas att ni har lite koll på post och page på taggar och kategorier för. Det är inte nödvändigt såklart för för skapandet av någonting vad som helst, men om du vill göra någonting en bra då vill du antagligen ha dina kategorier på ett rätt sätt. Du vill ha tänkt igenom vilka taggar du vill använda dig av. Du vill kunna sätta prylar under en viss kategori. Du vill kunna sätta ett visst antal taggar på varje pryl som du har på sidan. Du vill också veta om det du skriver om det är beroende på tid eller inte. Det kommer att göra skillnad om du vill skriva det i form av en post eller om du vill skriva det i form av en page. Om vi exempelvis har en restaurang om vi gör en webbsida till en restaurang så vill du antagligen ha eh, vilka kockar eh, jobbar på den här restaurangen. Det där blir en page. Vad är det senaste som har hänt på restaurangen? Har ni kanske haft någon mingelkväll igår? Ja, då skriver du en post om det där. Kategorier. Ja, du har olika kategorier på din restaurang. Du kanske har en kategori för eh, för eh, huvudrätter, en för efterrätter och en för drycker. Det blir olika kategorier. Sen så vill du ha en del olika taggar också. Du kanske vill ha taggen vegetariskt eller taggen, eh, ja, något annat. Eh, både dryck och eh, mat kan ju exempelvis vara vegetariska så ja, det är ett exempel i alla fall på hur man skulle kunna lösa det hela med. Pace, pages, post och taggar och eh, kategorier. Man kan skapa hur många man vill utav alla olika sorterna och allt hittar man som vanligt i dashboarden. Tack!